välkomna till den 4:e upplagan av Grabbas Open, som ni vet spelas på Norrova golfgård. En av världens mest exklusiva golfbanor, så exklusiva att inte någon egentligen vet var det ligger. Men vi har lokaliserat den till den. Och ni är alltså mycket välkomna dit. Startfältet. Vi tar dem i en viss ordning, kanske i bostadsordning. Hans Andersson, handikapp 28. Stadig, bra sving, bra handikapp. Varför inte? Anders Björklund, handikapp 51. Så där, det är många slag. Han har också dessutom vunnit det mycket åtråvärda Benny Bunkerpriset. Och det är klart att det lockar ju turnera. Kent Ekstrand, handikapp 30. Lugn, sansad, cool, farlig. Johan Hellqvist, handikapp 25. En som inte kan vara tyst. En lik vino där ute på Norrova. Dessutom vunnit tidigare, 2 år sedan. Gunnar Håkansson, handikapp 11. Jämnt spel, skärpa. Spelar ofta, arbetar aldrig. Dessutom har han vunnit närmast 2 år flera gånger. Håkansson kanske är den som är farligast. Magnus Karlsson, handikapp 26. Titelförsvarare. Titelförsvarare, det är inte så lätt att vara. Särskilt inte när man är omgiven av visserligen vänner, men sådana som hela tiden häcklar. Å andra sidan så stärker det. Man vet inte. Fredrik Colton, handikapp 16. Slår oerhört långt. Slår nästan lika långt som Tiger Woods. Vinner alltid längsta drag. Men blir så uttröttad av den satsningen att han kanske inte orkar med övriga. Tony Nilsson, handikapp 19. Det är klart, han är oerhört koncentrerad. Och han är oerhört intresserad av att vinna. Och han har ju inte vunnit. Och därför är han farlig. Särskilt farlig. David Söderstam, handikapp 54. Ja, han var ju en gång skarspelare och skulle bli professionell, och sen har det gått sämre och sämre. Man har inte tid. Kanske är det där, eller också är det helt enkelt så att han syftar till Benny Bunkerpriset än en gång. På andra sidan. Robert Pettersson, handikapp 22. 3 år sedan så vann han. 3 år sedan är ganska lagom. De som har vunnit en tävling för 3 år sedan brukar ofta komma tillbaka om de tycker om banan. Och de är alltså alldeles särskilt farliga. Han har dessutom en bra sving. Ja, så är det alltså dags för Grabbas Open. Och deltagarna ska samlas på första utslaget. Där ska lottningen ske. Och där ska alla slå första bollen. Och alla säger att nej, jag är inte det minsta nervös inför det första slaget. Men alla är det. Lycka till.